Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett wear test och foundation recension på H&M Beautys nya foundation Perfect Hydrating Foundation. Det här har ni frågat jättemycket om och det här är alltså H&M Beautys senaste foundation släpp. Och jag tänkte att vi skulle göra ett fullt test idag samt visa hur den ser ut under dagen helt enkelt. Det här är alltså H&M Beautys nya foundation och den kostar 129 kronor. Jag köpte den på min lokala H&M butik. Jag tänkte att vi kunde börja med lite grann att prata om själva foundationen då. Så här står det på deras hemsida: en flytande foundation som återfuktar och ger en ganska skir naturlig täckningsgrad. Vårdar och jämnar ut huden och ger dig en strålande lyster. Den vårdande sammansättningen innehåller aktiva ingredienser som hyaluronsyra och E-vitamin. Passar alla hudtyper, I call bullshit. SPF 15 spelar ingen roll, inte tillräcklig täckning. Och det är 25 ml. Den är då utjämnande, byggbar täckning, fuktgivande, UV-skyddande, hållbar, mjukgörande. Passar perfekt för trött hud. Trött hy. Hudton kanske. Borde det nog stå kanske. Men den har i alla fall lett till medium täckning. Jag har inte applicerat någon foundation idag. Eller jo, nej, det har jag inte heller gjort. Jag har inte applicerat någon concealer. Nej, primer. Utan jag tänker att vi ska se hur den här ser ut. Så här ser alltså tuben ut. Älskar tuben, älskar H&M Beautys förpackningar. Helt fantastisk överlag. Så jag tänker helt enkelt att vi kommer köra igång. Det här är färgen som jag har valt. Jag tror att färgen kommer bli ganska bra. Det är Warm Beige 3N. Och det var, om jag inte missminner, jag ska se om jag kan se det här på hemsidan. Så är det den tredje, vad ska man säga, tredje mörkaste neutrala tonen. Så den fanns i ganska mycket färger. Inte jättebra i slutspektrumet. Lite pinsamt för ett så stort märke som H&M. Men så är det i alla fall, det är 25 ml också, något mindre än en standard foundation. 30 är standard skulle jag säga. Men 129 spänn är ju oslagbart, så om den här är bra så kommer ju det att vara riktigt nice. Jag har blött en svamp, jag har redan använt den lite grann på typ ögonskuggsbasen och så. Därav skitigheten. Men jag tänker helt enkelt att vi kommer köra igång. Det här kommer bli en lång video ändå med check-ins liksom. Jag tänker, jag vet inte riktigt hur mycket vi ska ta. Det där kanske blir lite mycket, ska se. Jag lägger ut den lite mer tror jag. Den luktar inte så mycket, men den luktar typ färg. Alltså jag tror inte att det är någon tillsatt doft, utan jag tror att det är en, ja men det är så här en foundation luktar när den inte är något tillsatt liksom. Ska vi se, då kör vi. Se hur den här applicerar helt enkelt. Somebody come get her. Jag har suttit alldeles för mycket på TikTok. Åh jävlar. Vad fin. Jag kanske tog för mycket. Jag ska blända upp den lite och se. Det kommer man märka om den kakar till sig väldigt mycket. Men den har väldigt väldigt fin täckning. Kolla skillnaden på mina sidor. Jag antar att man kan ta ännu mindre då och bara få den här, ni vet, superkira, jämna bara ut hudtonen. Men ni ser, all min rodnad och allting försvann. Allting som jag skulle behöva täcka, som jag tycker, det har den ju täckt. Förlåt att det är lite blåsa här. Det är mitt stackars hår som jag håller på och färgar, som färgar av sig fortfarande. Men wow. Verkligen super wow. Jag ska zooma in lite grann så att ni ser hur den ser ut sida mot sida. Och med lite grann menar jag asmycket. Så här är alltså min hud och vanligtvis. Jag har lite rodnad, men den är väldigt jämn. Jag har inte så mycket stora porer. Jag har inga torra partier just nu. Min hud mår överlag väldigt väldigt bra. Och här är den då, täcktfärgen är för övrigt kanonbra. Om den, jag tror att den kanske är lite lite mörk. Det är lite svårt för mig ibland att se. Om det bara är lite, nu är det jättemycket hundhår på den här. Om det bara är lite så har jag ibland svårt att se det när jag sitter här framför lamporna. Eftersom de är så starka då. Men jätte jättefin täckning. Den torkar ner lite grann utan att torka ner jättemycket. Jag tror att jag lyfter den lite grann. Men verkligen superfin finish. Vi applicerar den på båda sidorna så får vi se hur den känns. Så jag tar ungefär lika mycket. Nu ska vi se, den hamnar i alla fall inte på min tröja utan på min my chest. Vad var det jag skulle säga? Nu blev jag distraherad av att den pruttade. Den känns i alla fall väldigt bra. Jag tror att den oxiderar lite grann. Kolla här.
när jag lägger ljusare uppe på så oxiderar den lite grann. Och det är därför tror jag som jag upplever att den blir lite mörkare. Ska blända ut den nu. Så om ni står och väljer mellan en, jag kunde inte testa någonting eftersom corona, H&M har inga testers på sitt smink alls just nu. Så jag fick ju bara ta en på måfå som jag trodde. Men om du står och velar mellan två färger, då tycker jag definitivt att du ska ta den ljusare av de två. För om ni ser så har den oxiderat lite grann. Det är inte så bra när jag har uppsatt hår så här. Det syns så himla mycket. Men det kanske jämnar ut sig när jag har lagt allting sen. Jag ska lägga lite i pannan bara. Somebody can give you. Ja, men den har oxiderat, det kan jag säga. Inte jättemycket dock. Men skillnaden också på oxidering och torka ner är att det här är ju en lystergivande primer eller foundation. Så det ska ju inte vara någon typ av nertorkning om man säger. Alltså, en matt foundation blir alltid lite mörkare när den har satt sig. För att en matt yta ser alltid mörkare ut än en glansig yta. Så att en glansig foundation så här ska inte oxidera. För den ska inte sätta ner sig på det sättet färgmässigt. Det är det bästa sättet jag kan beskriva det på för er. Men jag tror att som sagt att jag kommer undan med det när jag har lagt på concealer och lite så. Fasen vad fin hörni. Känns ingenting på huden överhuvudtaget. Känns fantastiskt faktiskt. Ska vi se då. Jag skulle säga definitivt en medium täckning. Snarare, alltså jag tycker att den är jättefin täckning. Jag tror som sagt att man kan ta väldigt, väldigt mycket mindre produkt än vad jag gjorde. Och då hade man fått ett lite mjukare resultat om man bara vill jämna ut lite. Annars är ju standard bra tips att ta hälften utav din moisturizer. Gud vad det här, det sitter ett hundord trä. Hälften utav din moisturizer eller återfuktande dagkräm. Och hälften utav din foundation och gör din egen typ lite färgad dagkräm typ. Det går ju alldeles utmärkt. Super fin ser den i alla fall ut. Jag applicerar resten utav mitt smink och sen får ni se hur allting ser ut innan vi fortsätter dagen. Så, nu är jag färdig. Basen blev inte riktigt så bra som jag ville. Den här bronsen är alldeles för rödtonad på mig. Men det spelar ingen roll. Jag är i alla fall färdig. Basen ser jättefin ut. Inga konstigheter. Allt applicerade jättefint på. Basen är lika fin på nu. Den är lite mattare givetvis för jag är tvungen att matta ner lite i T-zonen också eftersom jag ska jobba också i pannan och sådär. Men det, jag tror att det kommer bli jättebra. Så jag tänker helt enkelt att jag ska iväg och jobba nu i 5 timmar typ. Och sen så tänker jag att ni får en check-in igen när jag kommer hem. Och nu när jag är färdig att spela in den här så är klockan 8:30 ungefär. Så vi kör check-in tiden från 8:30. Och sen så kommer ni få en igen vid kanske 3 eller sådär. När jag har varit ute med hunden och sådär igen efter jobbet. Så, vi syns då. Hej igen. Nu är klockan så mycket som 14:55. Alltså 15:00 nästan. Och det här håret är för att det blåser och det regnar ute. Basen ska vi prata om. Jag har definitivt åsikter. Överlag så är den väldigt, väldigt, väldigt fin. Den har inte lagt sig i några fina linjer. Den har inte liksom blivit tung någonstans, inget så. Näsan har den släppt lite grann på. Men överlag så är den väldigt, väldigt fin. Jag har ändå plockat varor och sånt hela dagen så att jag är ändå rätt svettig liksom. Så jag tycker det ser fint ut. Ni ska få en liten närmare titt. Så här ser det alltså ut nära. Som ni ser så är jag liksom ganska blöt i T-zonen. Men den sitter allmänt fint. Jag tycker att färgen är lite för mörk, det har jag tyckt hela dagen, men jag tror också att det har lite med att göra det jag pratade om innan, att jag tycker att bronsen inte är den bästa färgen på mig. Hade allt annat varit perfekt, då hade det här varit jättefint. Så här ser det alltså ut. Ni kommer få en check-in till innan jag tvättar av det här sminket ikväll, men I think it looks pretty good. Hej på er igen, nu är klockan 19:32 för att vara exakt. Och låt oss prata om den här foundationen. Den ser mer eller mindre perfekt ut, precis som den gjorde tidigare. Jag vet inte ens var den ligger framför mig nu. Där ligger den, jag kan inte plocka fram den. Det är så mycket grejer här. Nej men det ser precis ut som du gjorde för de timmarna sen när ni fick senaste check-inen. Jag har blivit lite oljigare i T-zonen, eller om man ska säga lite glansigare liksom. Men jag har också varit ute och gått, jag har varit varm igen, jag har spelat in min Ullared Howl som ni förhoppningsvis redan har sett vid det här laget. Och jag har liksom, ja men jag har varit igång liksom. Men spontant alltså den här foundationen, 129 spänn och den är galet bra. För min torra hudtyp så passar den här perfekt.
Det står att det ska vara shear coverage. Jag tycker att det är mer än så, men jag är också övertygad om att det går att få mer shear coverage om man vill. Så jag är jätteimponerad av den här. För 129 kronor så tycker jag definitivt att ni ska testa. Det är verkligen en kanonfin foundation. Så den här får toppbetyg verkligen. Jag ser fram emot att använda den mycket, mycket mer. Så jag har inte så mycket mer att säga. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!